sig på målchanser i första halvlek. Jag tror när det står 2-0 så har vi 4-3 i målchans. Liksom. Så gör vi 2-1 och det känns... Är det handboll eller? Mm. Lika många mål som det. Och då... Alltså det känns inte som att vi ska vara 4-1 alltid. Sen försöker vi bara liksom på något sätt komma undan med heden i andra halvlek. Och då gör vi 1-0 och sen blir det ändå 3-1 i den halvleken. Så som jag ser det enda positiva är att det inte blev 9-2. Det är den största förlusten Kalmar har i Allsvenskan. Okej. Okay. Så det är väl ändå positivt. Där var du inte med, va? Jag tror inte. Tänk. Mm. En anledning är att vi har för dåligt passningsspel i deras sista tredjedel så att vi tappar den. Och då behöver inte HF göra så mycket för att vinna den. Och sen ligger de på kontring och har kvickhet och skicklighet. Och som jag sa, vi är naiva. Går iväg ibland med två ytterbackar. Säljer mittfältare. Ja, idiotiskt. Vad gör det mentalt, tror du, på det? Ja. Jag kan inte svara just nu. Just nu skäms man ju som en hund. Liksom, så här. Nu får vi lite ledigt i alla fall från matchen en vecka. Här har vi haft till match nästa vecka. Förhoppningsvis så kan det väl göra att var och en tvingas att ansaka sig själv. Och man tvingas att inse att det är grunderna som alltid leder någonstans. Det som vi ofta varit bra på men som vi fallerar katastrofalt idag. Men det här med Europaspelet, tror du att det påverkar det idag? Eller? Alltså på sikt kommer vi bara må bra av Europaspelet. Vi tycker att vi ändå har hittat någonting i när vi har varit i Europaspelet. Sen vet inte jag kan, själv kände jag inte av torsdagsmatchen. Men jag vet inte hur det var. Ser man inte hur vi presterade så kan man ju misstänka något. Men det går absolut inte skilja på det. Jag menar, HE spelade i onsdags. Så att, nej, det ska vi kunna klara av. Det är bara idiotiskt agerat på för många håll. Eller på alla håll. Vi står ju ute mellan mitten och backlinjen. Mm. Var det backlinjen som föll eller var det ni som... ja, men man kan väl säga så här att HFs anfallare gör det jävligt bra. De tvingar vår backlinje att falla och man plockar in bollen och lyckas vända upp. Och det är rätt avgörande. Då skapas det ytor. Sen kanske vi kunde valt att våga stå upp ännu mer då. Valde vi att falla och då blir det där hålet mellan. Och då är vi inte bra. Supporterna åkte hemma innan matchen var slut, kan vi säga till. Ja, men det är bara och be om ursäkt. Det finns ju inget annat att göra än att be om ursäkt och säga att vi... Det finns ju viss ryggrad i laget, så vi kommer till